Hej. Uppgift 4111. En reklam-tv-kanal kan ses av så många hushåll och inom ett område. Och slumpmässigt urval på så många hushåll har 119 sett reklamen. Hur många hushåll inom området kan förväntas? Väldigt enkelt det här. Man gör jämförelse mellan det här och det här. Och sen jämfört med hela. Så man tar 119 delar med 1200. Det ska vara samma som hur många som har sett av 85 000 hushåll. Och för att veta hur många hushåll, då är det den här gånger 119 delar vi med 1200. Så bara med miniräknare får man svaret. Väldigt, nästan väldigt enkelt. Rent att hur man ska tänka. Men sen är det att det ska vara rätt. Också när man använder miniräknare. Så jag har inte räknat ut, men man kan räkna ut på det här sättet. Sen går vi vidare till exempel den här 4407. Och det är samband mellan koldioxid och BNP. Man har jämfört olika länder här. Och så ser man rita. Det är bara rita. Du har ju punkter. Om det här är till exempel. Om vi tar X och Y. Vi tar det här X och det där Y. Och så ritar vi punkterna. Så det är bara enkelt att rita. Inte enkelt att rita utan enkelt sätt att rita. Så jag har skrivit X-axeln BNP. Och jag har skrivit mina tal. Och här har jag skrivit 1000 så att jag inte behöver skriva 1000 hela tiden. Så jag har skrivit 1000 här. Sen så mina punkter ser ut på det här sättet. Vi ser att en av dem är väldigt här och det här är Qatar. BNP är 66 000 men utsläpp är jättehögt, 55 här. Så. Och sen de andra är det här. Och vi ser hur det ser. Luxemburg till exempel. 117. Och bara rita punkterna. Sen kanske rita en linje mellan de här punkterna. Så på ett ungefär kanske så. Och vi ser att det finns positiv utveckling eller korrelation mellan BNP och koldioxid. Ju rikare länderna är betyder att det finns samband mellan utsläpp av koldioxid. Ju fattigare länderna är så är de snällare mot miljön. Ja, så är det. Om vi går tillbaka till exempel om vi tar den här. Nej, det var det som jag gjorde. Den 4417 och det är också oljeförbrukning under ett år. Det är bara rita också. Rita en modell och det är bara punkter. X, Y. Så att man behöver rita för hand eller med hjälp av ett program så jag har ritat här liter som Y och temperaturen den där gröna och nu har jag punkter här till exempel. När temperaturen är 2 grader så blir det så mycket 550 liter. Ja, och så vidare. Sen så vill man hur mycket blir om temperaturen är 4 grader. Då går jag upp tills
ja, då läser jag av att ungefär 500 utifrån den här linjen som jag har. Så sedan så om vi tittar på vad är kvar, den här resultaten på ett högskoleprov, och det där måste man läsa lite på. Vad är normalfördelning och hur man ritar och vad betyder de här. Ja, det där är lite, man måste själv kunna veta, annars är det jättesvårt. Om man inte vet vad är normalfördelning, hur kurvan ser ut. Till exempel från här till här hur mycket. Att man måste veta att 34,1%, det här är regler. Och hur mycket från här till här. Så man plussar 34 med 13,6 och ner till här då ytterligare kommer 2,3 och så vidare. Och så ritar man sin egen. Vi har ju standard, vi har medelpunkten 0,95, då ritar vi i mitten så här. Sen standardavvikelse är 0,4, då hela tiden 0,95 plus 0,4, så ritar jag det här, då blir det 1,35, och 0,95 minus 0,4, så får jag det här, och 0,55 minus 0,4 igen, då får jag det här, 1,35 plus 0,4. Hela tiden måste jag till höger addera 0,4, till vänster minus, subtrahera. Och så får jag såna här. Sen säger man under eller lika med 1,35, då går jag till 1,35. Under eller lika med betyder hela det här området. Hela det här området. Och hur mycket är hela det här området? Från här till här 34,1. Från här till här också 34,1. Då adderar jag. Från här till här 13,6%. Addera. Från här till här 2, så adderar jag. Eller kanske enklare att jag tar hela är 100%. Och 100% minus från här till här som är 2,3. Och minus från här till här som är 13,6. Så om jag tar 100 och tar ifrån 13,6 och 2,3, då får jag 84,1%, och allihopa är 5000 elever gånger 0,841, eftersom det är procent, så får jag ett antal här med miniräknaren. Och för att räkna ut B över 1,75. Över 1,75 betyder bara det här lilla området. Och det här lilla området är 2,3. Så 2,3% delat med 100 betyder 0,023 gånger 5000. Så får jag ett resultat. Jag tror det är 115 elever som får hög betyg. Och de här talen finns faktiskt på YouTube. Man har förklarat jättebra. Jag kan kanske lämna länken så att man kan titta på videofilmerna som är jättebra förklarade. Sen kommer vi till vad är kvar då. Det som är kvar är det här. Det här är faktiskt tar jättemycket tid att räkna för hand. Så man måste nästan använda sin miniräknare för statistikräkning. Men om vi läser den här. Det här. Variationsbredd. Variationsbredd betyder du tar det största minus den minsta. Så 74 minus 1, hur mycket är svaret? Medelvärde, man måste ta den här gånger det här. Plus det här
gånger det här plus det där gånger det här plus. Så det tar tid att göra för hand. Så bäst att man använder ett program i miniräknaren. Och sen, jag vet inte om jag har kanske 740 blir det allihopa. Hur många är de? Hur ska du räkna? 2 plus 4 plus 10 plus 32 plus hela det här. Och summan skriver du här. Jag tror antingen 740 eller 840, jag vet inte. Jag är inte säker. Så det där måste du göra för att veta medelvärde. Så att man tar varje och gånger frekvens. Varje gånger frekvens. Men jag tror sådana svåra eller jättelånga och mycket information måste man använda miniräknare. Och för medianen, ja då tar man summan, de här summan nu. Jag vet inte hur mycket, om det är 780 eller om det är 800. Man delar med 2. Och när man delar med 2 får man ett tal. Och så räknar man från början eller från slutet, spelar ingen roll. Tills man kommer till det tal man fick. Och så till exempel om vi kommer hit, då är medianen 68. Om vi kommer hit, då är medianen 67. Den här också finns på YouTube. Man har förklarat jättebra. Så både det här och standardavvikelse. Det är omöjligt att jag sitter och räknar det här för hand. Då tar det kanske mer än 2 timmar för mig för varje uppgift. Så det här är inte meningen, utan meningen att man måste räkna själv. Bara man vet hur. Och det finns som sagt förklaringar. Jag kan skicka länken så att det finns på YouTube, och man använder till och med, visar hur man använder sin miniräknare. Ja, ha det så bra.